Lektion 1. Tid och transport. Hej Anna, klockan är 16:30, vad sägs om din? Hej John. Min lämnar klockan 17. Har du din biljett? Ja, jag köpte den online. Det är bekvämt och sparar tid. Det är en bra idé. Jag måste komma ihåg det till nästa gång. Definitivt. Onlinebokning blir allt populärare för olika tjänster. Jag håller med. Det är lättare att jämföra priser och välja det bästa alternativet. Dessutom kan du undvika långa köer och besväret med fysisk biljettförsäljning. Absolut. Tidsbesparande lösningar som dessa gör våra liv mer effektiva. På tal om tid, har du någonsin använt kollektivtrafik i den här staden? Ja, jag har. Buss- och tunnelbanesystemen är ganska tillförlitliga här. Det är bra att veta. Jag funderar på att använda kollektivtrafik istället för taxi. Det är ett smart val. Kollektivtrafiken kan vara kostnadseffektiv och miljövänlig. Jag hörde att det finns en tunnelbanestation nära min destination. Är det lätt att navigera? Ja, tunnelbanesystemet är väl anslutet och det finns skyltar på engelska. Det är en lättnad. Jag vill inte gå vilse i en okänd stad. Oroa dig inte, John. Du kan alltid använda kartappar på din telefon för vägledning. Det är sant. Tekniken har gjort navigeringen så mycket enklare. Absolut. Vi har så många verktyg till vårt förfogande för att göra våra liv bekvämare. Och det är viktigt att vara uppmärksam på tidshantering, särskilt när du reser. Tid är värdefull, och att planera framåt kan hjälpa oss att få ut det mesta av det. Jag håller med. Att vara punktlig och organiserad gör att vi kan åstadkomma mer. Det är därför det är viktigt att vara medveten om transportscheman och planera därefter. Exakt. Att vara förberedd säkerställer en smidigare och mindre stressande resa. Så, kom ihåg att kontrollera din avgångstid och ha din biljett redo, John. Tack, Anna. Jag ska se till att vara i tid och använda kollektivtrafiken effektivt. Du är välkommen, John. Säkra resor och njut av din upplevelse i den nya staden. Jag uppskattar ditt råd, Anna. Jag ska hålla er uppdaterade om hur det går. Ta hand om dig. Lektion 2. Att hantera nervositet. Hej Anna, jag har en stor presentation imorgon och jag känner mig riktigt nervös. Hej John, jag förstår. Presentationer kan vara skrämmande. Vad sägs om dig? Ja, jag är riktigt nervös. Jag vill göra ett gott intryck på mina kollegor. Det är naturligt att känna sig nervös inför viktiga händelser. Kom ihåg att ta djupa andetag och håll dig lugn. Det är ett bra tips. Jag ska prova några avslappningstekniker för att hjälpa mig att hantera mina nerver. En annan användbar strategi är att öva på din presentation flera gånger. Det bygger förtroende.
Det är vettigt. Ju mer bekant jag är med materialet, desto bekvämare kommer jag att känna mig. Exakt. Förberedelser är nyckeln. Se till att du känner till ditt innehåll inifrån och ut. Jag ska också försöka visualisera ett framgångsrikt resultat. Det hjälper till att lindra en del av ångesten. Visualisering kan vara ett kraftfullt verktyg. Föreställ dig att du levererar presentationen med förtroende. Jag ska ge det ett försök. Positivt tänkande kan ha en betydande inverkan på vår prestation. Absolut. Kom ihåg att alla blir nervösa ibland, även erfarna talare. Det är lugnande att veta. Jag är inte ensam om att känna så. Definitivt. Och glöm inte att ta pauser och delta i aktiviteter som slappnar av dig. Bra poäng. Att ta hand om mitt välbefinnande kommer att bidra till mitt övergripande förtroende. Det är viktigt att fokusera på processen snarare än att oroa sig för mycket om resultatet. Jag kommer att ha det i åtanke. Istället för att hålla på nerverna koncentrerar jag mig på att leverera ett tydligt budskap. Det är skälen, John. Håll dig positiv och lita på dina förmågor. Tack, Anna. Ditt råd har hjälpt till att lindra mina nerver lite. Du är välkommen, John. Jag tror på dig. Lycka till med din presentation. Jag uppskattar ditt stöd, Anna. Jag ska ge dig mitt bästa. Jag ska låta dig veta hur det går. Lektion 3. Ge vägbeskrivning. Hej Anna. Vet du hur du kommer till biblioteket härifrån? Hej John. Ja, det är bara några kvarter bort. Gå rakt fram i cirka 3 kvarter. Förstod det. Så jag borde fortsätta i samma riktning i 3 kvarter. Tack. Det stämmer. Du ser biblioteket på din vänstra sida. Perfekt. Finns det något annat jag bör se upp för längs vägen? Faktiskt, det finns en vacker park precis innan biblioteket. Du kan inte missa det. Åh, det låter trevligt. Jag ska se till att ta en stund och uppskatta landskapet. Det är värt det. Parken är ett utmärkt ställe att koppla av och njuta av lite frisk luft. Jag är glad att du nämnde det. Jag tar en liten omväg för att utforska parken. Det är en bra idé. Det gör din promenad till biblioteket roligare. Definitivt. Jag uppskattar alltid en trevlig promenad innan jag studerar. Det låter som det perfekta sättet att varva ner och rensa ditt sinne. Absolut. Att gå hjälper mig att samla mina tankar och fokusera bättre. Jag förstår helt. Ibland kan en förändring av landskapet göra underverk. Det är sant. Det är fantastiskt hur en enkel promenad kan göra skillnad. Förresten, om du behöver mer information eller har frågor, känn dig fri att fråga. Tack, Anna. Jag uppskattar din hjälp och erbjuder ytterligare hjälp. Inga problem alls.
Jag är här för att hjälpa dig att navigera i området. Det är väldigt snällt av dig. Jag är glad att jag kan lita på din vägledning. Det är ett nöje, John. Jag vill se till att du får en smidig upplevelse. Jag är tacksam för ert stöd. Jag ska se till att följa dina anvisningar noggrant. Jag tvivlar inte på att du hittar din väg lätt. Njut av din tid på biblioteket. Tack, Anna. Jag ska göra det mesta av det. Vi ses senare. Lektion 4. Ta bussen. Hej Anna. Jag planerar att ta bussen till museet. Jag känner inte till rutten. Hej John. Oroa dig inte. De flesta bussar har skärmar och automatiska meddelanden för varje stopp. Det är lugnande. Jag behöver inte hela tiden kolla min telefon för nästa stopp. Exakt. Bussen meddelar dig när din hållplats närmar sig. Det är bekvämt. Jag kan koppla av och njuta av resan utan att ständigt oroa mig för att missa mitt stopp. Det gör definitivt att resa med buss mycket lättare, särskilt i okända områden. Jag håller med. Det är fantastiskt att tekniken har gjort kollektivtrafiken mer användarvänlig. Det har det verkligen. Nu kan du fokusera mer på att njuta av resan och mindre på navigering. Det är en stor lättnad. Jag kan uppskatta stadens sevärdheter och ljud utan stress. Absolut. Kollektivtrafiken erbjuder ett unikt perspektiv på stadens vardag. Jag ser fram emot att uppleva det. Det är ett bra sätt att fördjupa mig i den lokala kulturen. Definitivt. Du får se olika stadsdelar och stadens mångfald. Det är en av de saker jag älskar med att resa. Utforska nya platser och lära sig om olika kulturer. Det är en underbar möjlighet för personlig tillväxt och utvidga dina horisonter. Jag kunde inte hålla med mer. Att resa öppnar våra sinnen och breddar vår förståelse för världen. Och att ta bussen är ett budgetvänligt alternativ för att utforska staden i din egen takt. Det är sant. Jag kan spara pengar samtidigt som jag har en minnesvärd upplevelse. Absolut. Dessutom har du chansen att interagera med lokalbefolkningen och lära dig ur deras perspektiv. Det är en av de saker jag tycker mest om. Att få kontakt med människor med olika bakgrunder. Det är ett vackert sätt att främja förståelse och bygga meningsfulla kontakter. Jag är glad att ge mig ut på det här äventyret. Tack för ditt råd och uppmuntran, Anna. Du är välkommen, John. Jag är glad att jag kunde hjälpa. Njut av din bussresa och ha en fantastisk tid på museet. Tack, Anna. Jag uppskattar ditt stöd. Jag ska göra det mesta av det. Ta hand om dig. Lektion 5. Utforska stadsparken. Hej Anna, har du varit i Stadsparken? Jag hörde att det är en vacker plats att besöka. Hej John. Ja, jag har varit där. Det är en härlig park med massor av grönska och rekreationsområden.
Det är bra att veta. Jag ser fram emot att tillbringa en lugn eftermiddag omgiven av naturen. Det är den perfekta platsen för avkoppling och njuta av lite frisk luft. Jag kan föreställa mig. Finns det några speciella attraktioner eller aktiviteter i parken? Ja, det finns en stor sjö där du kan hyra paddelbåtar och njuta av en lugn åktur. Det låter som en rolig aktivitet. Jag kommer definitivt att ge det ett försök. Det är ett bra sätt att uppskatta parkens skönhet ur ett annat perspektiv. Jag är upphetsad över det. Vad sägs om vandringsleder? Finns det några natursköna stigar? Absolut. Parken har flera välskötta vandringsleder. Perfekt för en lugn promenad. Det är precis vad jag behöver. Jag tycker om att gå och ta mig in i omgivningen. Du kommer att älska det då. Parken erbjuder pittoresk utsikt och en lugn atmosfär. Det låter förtjusande. Jag ska se till att ta med mig min kamera för att fånga skönheten. Det är en bra idé. Du kommer att ha många fotomöjligheter. Förutom sjön och vandringslederna, finns det några andra anmärkningsvärda funktioner i parken? Ja, det finns en botanisk trädgård med ett brett utbud av växter och blommor. Det låter fascinerande. Jag uppskattar naturens skönhet och olika växtarter. Det är en njutning för naturentusiaster och alla som gillar trädgårdsarbete. Jag är säker på att jag kommer att spendera mycket tid på att utforska den botaniska trädgården. Ta dig tid och njut av varje ögonblick. Det finns så mycket att se och uppskatta. Jag ska göra just det. Tack för att du rekommenderar denna underbara park, Anna. Du är välkommen, John. Jag är glad att jag kunde dela denna dolda pärla med dig. Jag är tacksam för din kunskap och vägledning. Det är värdefull information för mitt besök. Jag hjälper gärna till. Hoppas du får en fantastisk tid i parken, John. Tack, Anna. Jag ska göra det mesta av den här upplevelsen. Vi ses senare. Lektion 6. Starta en trädgård. Hej Anna. Jag har funderat på att starta en trädgård. Jag vill odla några växter hemma. Hej John. Det är en underbar idé. Trädgårdsskötsel kan vara en givande och avkopplande hobby. Jag är upphetsad över det. Men jag har ingen aning om var jag ska börja. Behöver vi några specifika leveranser? Ja, vi behöver krukor för att odla växterna. Låt oss gå till trädgårdsbutiken och köpa några. Det låter som en plan. Jag är säker på att de kommer att ha en mängd olika krukor att välja mellan. Absolut. Vi kan också få lite krukjord och gödningsmedel medan vi är där. Bra idé. Det är viktigt att ge rätt näringsämnen för att växterna ska trivas. Definitivt. Butiken kommer att ha ett urval av organiska gödningsmedel för en hälsosammare trädgård. Jag är glad att de prioriterar ekologiska alternativ. Det är också bättre för miljön. Absolut. Det är viktigt att vara medveten om vår påverkan på planeten.
Förutom krukor och gödselmedel, finns det några andra väsentligheter vi bör tänka på? Vi behöver också trädgårdsredskap som en muschlev, beskärare och en vattenkanna. Jag förstår. Dessa verktyg hjälper oss att underhålla trädgården och hålla den i gott skick. Ja, de är viktiga för uppgifter som plantering, beskärning och vattning av växterna. Jag är glad över att lära mig om trädgårdstekniker och ta hand om växterna. Det är en kontinuerlig inlärningsprocess, och du kommer att få mer kunskap när det går. Det är en del av det roliga. Jag tycker om att lära mig och prova nya saker. Trädgårdsskötsel är ett utmärkt sätt att få kontakt med naturen och främja en känsla av prestation. Jag ser fram emot det. Det kommer att bli tillfredsställande att se växterna växa och blomstra. Absolut. Det är en givande upplevelse att bevittna frukterna av ditt arbete. Jag kan inte vänta med att komma igång. Låt oss gå till trädgårdsbutiken och samla alla förnödenheter. Låter som en plan, John. Vi har allt vi behöver för att skapa en vacker trädgård. Tack för din vägledning och entusiasm, Anna. Jag uppskattar ditt stöd. Du är välkommen, John. Jag hjälper gärna till. Låt oss göra den här trädgården till en blomstrande framgång. Definitivt. Anna, låt oss få det att hända. Vi ses i trädgårdsbutiken. Lektion 7. Säkra resor. Hej Anna, jag hörde att du har varit på några spännande äventyr. Hur säkerställer du säkra resor? Hej John. Säkerhet är alltid högsta prioritet när jag reser. Jag tar några försiktighetsåtgärder. Det är klokt. Vilka är några viktiga säkerhetsåtgärder du rekommenderar? För det första undersöker jag alltid destinationen och bekantar mig med lokala seder och lagar. Det är en bra utgångspunkt. Att vara informerad kan hjälpa till att undvika onödiga problem. Absolut. Jag ser också till att ha en reseförsäkring för att täcka eventuella oväntade nödsituationer. Det är ett smart drag. Det är bättre att vara beredd på oförutsedda omständigheter. Dessutom behåller jag kopior av viktiga dokument som pass och identifikation. Det är ett bra tips. Att ha säkerhetskopior kan spara mycket krångel vid förlust eller stöld. Ja, det är viktigt att ha dubbletter lagrade separat från originalet. Jag kommer definitivt att komma ihåg det. Något annat du gör för att garantera säkerheten under dina resor? Jag är alltid medveten om min omgivning och litar på mina instinkter. Personlig säkerhet är avgörande. Det är sant. Att vara vaken och försiktig kan hjälpa till att förhindra potentiella risker eller faror. Absolut. Jag ser också till att ha en kommunikationsplan med någon hemma. Det är ett ansvarsfullt förhållningssätt. Det är viktigt att hålla kontakten och informerad. Ja, jag checkar regelbundet in med familj eller vänner för att låta dem veta att jag är säker och sund. Det är lugnande för nära och kära att veta att du mår bra när du är borta. Definitivt.
Slutligen försöker jag smälta in i lokalbefolkningen och undvika onödig uppmärksamhet. Det är en smart strategi. Att anpassa sig till den lokala kulturen kan förbättra reseupplevelsen. Ja, det hjälper till att skapa en känsla av respekt och uppskattning för destinationen. Jag kommer att ha alla dessa säkerhetstips i åtanke för mina framtida resor. Tack, Anna. Du är välkommen, John. Jag är glad att jag kunde dela dessa insikter med dig. Dina erfarenheter och kunskaper är värdefulla. Jag uppskattar din vägledning. Jag hjälper gärna till. Kom ihåg att säkra resor leder till minnesvärda äventyr. Absolut, Anna. Jag ska se till att prioritera säkerheten på mina resor. Ta hand om dig. Lektion 8. Dagliga planer och matinköp. Hej Anna. Har du några specifika planer för idag? Jag måste gå och handla mat. Hej John. Jag har inga fasta planer. Livsmedelshoppning låter som en bra idé. Jättebra. Jag måste fylla på med några väsentligheter. Är du i behov av något? Egentligen måste jag köpa lite färsk frukt och grönsaker. De är en stapelvara i min kost. Det är ett hälsosamt val. Jag ska se till att lägga till dem på min inköpslista också. Det är alltid en bra idé att prioritera näringsrik mat. Vad finns mer på din lista? Jag behöver också få några mejeriprodukter som mjölk, ost och yoghurt. Mejeri är en bra källa till kalcium och andra viktiga näringsämnen. Jag lägger till den på min lista också. Glöm inte att kontrollera utgångsdatum när du handlar mejeriprodukter. Absolut. Friskhet är avgörande. Jag kollar alltid datum innan jag köper. Förutom matvaror kan jag hämta lite städmaterial och toalettartiklar. Det är en bra påminnelse. Det är viktigt att hålla våra bostäder rena och hygieniska. Ja, särskilt under dessa tider då renlighet är avgörande för vårt välbefinnande. Jag måste också köpa några hushållsartiklar som tvättmedel och toalettpapper. Det är viktiga saker som vi inte borde ta slut på. Jag lägger till dem på min lista också. Det är alltid bra att vara beredd och ha ett välsorterat skafferi och hushållsartiklar. Absolut. Det sparar oss från sista minuten rusningar till butiken. Har du någon specifik butik i åtanke för matinköp? Jag brukar gå till snabbköpet i närheten. De har ett brett utbud av produkter. Det låter bekvämt. Jag följer med dig och vi kan shoppa tillsammans. Det skulle vara jättebra. Att shoppa tillsammans är alltid roligare. Plus, det ger oss en chans att komma ikapp och spendera lite tid tillsammans. Definitivt. Det är ett bra tillfälle att chatta och njuta av varandras sällskap. Låt oss göra en plan för att träffas i snabbköpet senare idag, sedan. Låter som en plan, Anna. Vi ses i snabbköpet. Vi ses där, John. Låt oss göra vår matinköp produktiv och trevlig.
Absolut. Anna. Ser fram emot det. Vi ses snart. Lektion 9. Välja den perfekta gåvan. Hej Anna. Jag har ett speciellt tillfälle på gång. Vill du hjälpa mig att välja den perfekta presenten? Hej John, jag skulle gärna hjälpa till. Vad är tillfället och vem är gåvan till? Det är min systers födelsedag nästa vecka och jag vill ge henne något unikt. Det är omtänksamt av dig. Vilka är hennes intressen och hobbyer? Hon är intresserad av fotografering och älskar att resa. Jag vill hitta något relaterat till dessa. Vad sägs om en resefotobok eller ett kameratillbehör? Det är bra idéer. Hon strävar alltid efter att förbättra sina fotografiska färdigheter. Du kan också överväga en personlig resedagbok eller en skrapad världskarta. Jag gillar dessa förslag. Något som inspirerar henne att dokumentera sina resor. Ett annat alternativ kan vara en prenumeration på en fototidning eller en onlinekurs. Det är en fantastisk idé. Det skulle ge henne nya insikter och inlärningsmöjligheter. Låt oss träffas senare och utforska några presentbutiker. Vi kan hitta inspiration tillsammans. Det låter perfekt. Din input kommer definitivt att hjälpa mig att göra ett bättre val. Det är alltid kul att shoppa presenter tillsammans. Vi hittar något hon kommer att älska. Jag uppskattar din hjälp, Anna. Din kreativitet och idéer är ovärderliga. Jag hjälper gärna till. Låt oss göra denna gåva minnesvärd och meningsfull. Jag kunde inte hålla med mer. Det är viktigt att visa henne hur mycket hon betyder för mig. Vi hittar den perfekta presenten som speglar din systers intressen och personlighet. Tack, Anna. Jag ser fram emot vårt shoppingäventyr. Jag också, John. Låt oss träffas senare och göra denna presentgivande upplevelse speciell. Absolut, Anna. Vi ses snart och tack igen för din hjälp. Lektion 10. Övervinna språkbarriärer. Hej Anna. Har du någonsin varit tvungen att övervinna en språkbarriär när du kommunicerar med någon? Hej John. Ja, jag har stött på språkbarriärer under mina resor. Det kan vara utmanande. Jag kan föreställa mig. Hur lyckades du kommunicera trots språkbarriären? Ursprungligen var det lite svårt, men jag tyckte att icke-verbal kommunikation var till hjälp. Icke-verbal kommunikation, som gester och ansiktsuttryck. Ja, exakt. Enkla gester och ansiktsuttryck kan förmedla mycket mening. Det är sant. Icke-verbala ledtrådar kan överbrygga klyftan när verbal kommunikation är begränsad. Dessutom kan användning av visuella hjälpmedel som kartor eller bilder hjälpa till att förstå. Det är ett smart tillvägagångssätt. Visuella hjälpmedel kan ge sammanhang och underlätta kommunikation. Jag fann också att det hjälper att använda grundläggande ord och fraser på det lokala språket.
Att lära sig några nyckelfraser kan göra stor skillnad för att bryta språkbarriären. Definitivt. Även enkla hälsningar och uttryck för tacksamhet kan gå långt. Det visar respekt och ansträngning att få kontakt med andra på sitt modersmål. Absolut. Människor uppskattar viljan att lära sig och kommunicera med dem. Har du någonsin använt översättningsappar eller enheter för att hjälpa till med kommunikation? Ja, jag har använt översättningsappar på min telefon när jag står inför komplexa konversationer. Teknik kan vara ett bra verktyg för att överbrygga språkluckor i realtidssituationer. Det är dock viktigt att komma ihåg att översättningar kanske inte alltid är korrekta. Det är en giltig punkt. Det är bäst att använda teknik som ett komplement, inte ett enda beroende. Att bygga tålamod och vara öppen för olika kommunikationsmetoder är nyckeln. Tålamod och anpassningsförmåga är avgörande när man hanterar språkbarriärer. Det är också bra att ha en positiv attityd och ett sinne för humor. En positiv attityd kan skapa en vänlig och välkomnande atmosfär för kommunikation. Absolut. Skratt och leenden är universella språk som kan bryta hinder. Att övervinna språkbarriärer kräver ansträngning och förståelse från båda sidor. Det är sant. Det är en ömsesidig process att hitta gemensam grund och skapa kontakter. Tack för att du delar med dig av dina erfarenheter och insikter, Anna. Det är värdefull information. Du är välkommen, John. Jag är glad att jag kunde bidra till vår språkinlärningsresa. Låt oss fortsätta att omfamna mångfald och lära av olika kulturer. Definitivt. John. Språkbarriärer kan övervinnas med rätt tankesätt. Jag kunde inte hålla med mer, Anna. Låt oss fortsätta förbättra vår kommunikationsförmåga. Absolut, John. Tillsammans kan vi bryta ner språkbarriärer och främja förståelse. Bra sagt, Anna. Låt oss fortsätta att lära och växa. Lektion 11. Utforska gatumat. Hej Anna, har du någonsin provat någon utsökt gatamat? Hej John. Ja, jag har haft några aptitretande grillade kebab under mina resor. Grillade kebab låter fantastiskt. Vilken annan gatumat har du provat? Jag har också haft smakrika tacos fyllda med mjukt kött och färska pålägg. Tacos är ett klassiskt gatumatval. Har du provat några unika smaker? Ja, jag hade några tacos med exotiska fyllningar som grillad kaktus och kryddig salsa. Det låter äventyrligt. Jag älskar att prova nya och unika smaker. Street food är ett utmärkt sätt att uppleva det lokala köket och kulturen. Absolut. Det är som att få en smak av stadens autentiska smaker. Jag provade också några krispiga och salta empanadas fyllda med ost och kött. Empanadas är populära i många latinamerikanska länder. De är så välsmakande. Och glöm inte den läckra doften av nybakat bröd.
Ja, lukten av nybakat bröd är oemotståndlig. Jag ägnade mig också åt några söta godisar som churros belagda med kanelsocker. Churros är en personlig favorit hos mig. De är ett härligt sockerhaltigt mellanmål. Jag kunde inte motstå att prova en uppfriskande fruktsmoothie från en gatuförsäljare. Fruktsmoothies är perfekta för att släcka din törst på en varm dag. Absolut. Mångfalden av smaker och kombinationer är oändlig. Hade du några favorit-gatumatförsäljare eller bås? Det var den här leverantören som gjorde de mest fantastiska falafelomslagen. Falafelomslag är läckra. Jag älskar kombinationen av smaker och texturer. Exakt. Det är en perfekt blandning av krispig falafel, färska grönsaker och syrlig sås. Street food erbjuder verkligen en unik kulinarisk upplevelse. Det är en fest för sinnena, från de livfulla färgerna till de lockande aromerna. Jag blir hungrig bara för att prata om det. Jag kan inte vänta med att prova mer streetfood. Att utforska gatamat är ett måste när du reser till olika platser. Det är ett bra sätt att fördjupa dig i den lokala matscenen. Definitivt. Varje bit berättar en historia och skapar varaktiga minnen. Tack för att du delar med dig av dina gatumatupplevelser, Anna. Det har varit härligt. Du är välkommen, John. Jag är glad att jag kunde dela mina matäventyr med dig. Låt oss fortsätta utforska och njuta av den mångsidiga världen av gatamat. Absolut, John. Det finns alltid något nytt och gott att upptäcka. Jag kunde inte hålla med mer, Anna. Låt oss hålla våra smaklökar glada och nöjda. Här är många fler läckra gatumatäventyr i framtiden. Skål för det, Anna. Låt oss njuta av världens smaker. Lektion 12. Hitta skydd på oväntade platser. Hej Anna. Har du någonsin funnit dig själv i behov av skydd medan du var ute? Hej John. Ja, det var en gång när det började regna kraftigt. Åh nej! Vad gjorde du för att hitta skydd från regnet? Lyckligtvis såg jag ett mysigt café i närheten och bestämde mig för att söka tillflykt där. Det är tur. Kaféer är ofta bra ställen att hitta skydd och njuta av en varm drink. Exakt. Jag beställde en varm kopp kaffe och satte mig ner tills regnet slutade. Kaffe låter som den perfekta följeslagaren på en regnig dag. Det var det verkligen. Atmosfären på kaffet var så inbjudande och tröstande. Hade du några intressanta samtal med andra kaffegäster? Ja, jag inledde en konversation med ett vänligt par som satt bredvid mig. Det är underbart. Kaféer kan vara bra utrymmen för att träffa nya människor. Det slutade med att vi pratade om våra favoritböcker och utbytte rekommendationer. Det är fantastiskt hur ett enkelt ögonblick av skydd kan förvandlas till en meningsfull interaktion.
Absolut. Ibland leder oväntade situationer till vackra anslutningar. Upptäckte du några intressanta funktioner eller dekorationer i kaffet? Ja, kaffet hade en charmig vintagig inredning med mysiga fåtöljer och bokhyllor. Vintagig inredning ger en unik och nostalgisk touch till atmosfären. Jag märkte också vackra konstverk som visades på väggarna. Konstverk kan förbättra den övergripande upplevelsen och ge liv till ett utrymme. Det bidrog verkligen till den mysiga och välkomnande atmosfären på kaffet. Provade du några läckra bakverk eller snacks medan du var där? Och ja, jag kunde inte motstå att hänga mig åt en aptitretande skiva chokladkaka. Chokladkaka låter som den perfekta godbiten att njuta av på en regnig dag. Det var helt gudomligt. Kombinationen av rik choklad och fuktig tårta var himmelsk. Jag blir hungrig bara av att föreställa mig det. Kaffer har ofta de bästa desserterna. Det gör de verkligen. Det är en perfekt plats att tillfredsställa din söta tand. Tack för att du delar med dig av din erfarenhet, Anna. Låter som en härlig flykt. Du är välkommen, John. Det var verkligen ett minnesvärt och mysigt ögonblick. Låt oss komma ihåg att uppskatta dessa oväntade stunder av skydd och komfort. Definitivt. John. De påminner oss om att sakta ner och njuta av de enkla nöjen. Absolut. Livets små överraskningar kan göra våra resor ännu mer speciella. Så sant. Låt oss alltid vara öppna för att hitta skydd på oväntade platser. Jag kunde inte hålla med mer, Anna. Låt oss omfamna skönheten i serendipity. Här är för att hitta komfort och anslutning i de mest oväntade stunderna. Skål för det, Anna. Låt oss fortsätta att omfamna livets små överraskningar. Lektion 13. Smart pengarhantering. Hej Anna. Har du någonsin stött på några intressanta tips om hur man hanterar pengar? Hej John. Ja, jag har lärt mig några strategier som kan hjälpa till med smart pengarhantering. Det låter intressant. Några tips du kan dela med mig? Ett viktigt tips är att skapa en budget och spåra dina utgifter regelbundet. Budgetering är verkligen avgörande. Det hjälper dig att hålla dig medveten om vart dina pengar går. Ett annat tips är att prioritera att spara en del av din inkomst varje månad. Sparande är viktigt för den framtida finansiella stabiliteten. Hur mycket ska man spara? Det rekommenderas att spara minst 20% av din inkomst, om möjligt. Det är ett bra riktmärke att sikta på. Vad mer kan vi göra för att hantera pengar bättre? Det är viktigt att undvika onödiga skulder och betala av befintliga skulder. Skulder kan vara en börda. Vilka är några strategier för att betala av skulder effektivt? Ett tillvägagångssätt är att prioritera att betala av skulder med höga räntor först. Det är vettigt. Att betala av högränteskulder sparar pengar på lång sikt.
Dessutom är det klokt att bygga en nödfond för oväntade utgifter. En nödfond ger ett skyddsnät under utmanande tider. Hur mycket ska sparas för nödsituationer? Det rekommenderas generellt att spara 3 till 6 månaders levnadskostnader. Att ha den ekonomiska kudden kan ge sinnesfrid under osäkra tider. Absolut. Det är också viktigt att investera för långsiktig ekonomisk tillväxt. Att investera kan vara skrämmande. Några råd om hur du kommer igång. Det är en bra idé att undersöka och söka vägledning från en finansiell rådgivare. Att få professionell rådgivning kan hjälpa till att fatta välgrundade investeringsbeslut. Dessutom kan diversifiering av investeringar bidra till att minska riskerna. Diversifiering är nyckeln. Att sprida investeringar över olika tillgångar är ett smart drag. Slutligen är det viktigt att regelbundet granska och justera din ekonomiska plan efter behov. Flexibilitet och anpassningsförmåga är viktiga i det ständigt föränderliga finansiella landskapet. Det stämmer. Genom att hålla oss informerade och proaktiva kan vi effektivt hantera våra pengar. Tack för att du delar med dig av dessa värdefulla tips, Anna. De är praktiska och hjälpsamma. Du är välkommen, John. Det är viktigt att stärka oss själva med ekonomisk kunskap. Låt oss fortsätta att lära oss och implementera smarta penninghanteringsstrategier. Absolut, John. Det är en livslång resa mot ekonomiskt välbefinnande. Kloka ord, Anna. Här är att göra smarta ekonomiska val och säkra vår framtid. Lektion 14. Långvarig batteritid. Hej Anna, har du stött på några enheter med långvarig batteritid? Hej John. Ja, jag upptäckte nyligen en smartphone som har en förlängd batteritid. Det är imponerande. Hur länge håller batteriet på den enheten? Det kan hålla upp till 2 dagar på en enda laddning, även vid tung användning. Det är anmärkningsvärt. Många smartphones kämpar för att hålla en hel dag. Verkligen. Att ha ett långvarigt batteri är en stor fördel, särskilt när vi är på språng. Absolut. Det är frustrerande när våra enheter tar slut på batteri snabbt. Det kan vara obekvämt, särskilt om vi litar på våra enheter för arbete eller kommunikation. Finns det några specifika funktioner som bidrar till den förlängda batteritiden? Ja, telefonen använder avancerad energisparteknik som optimerar batterianvändningen. Det är imponerande. Optimering av strömförbrukningen hjälper till att förlänga batteriets livslängd. Dessutom har telefonen en större batterikapacitet jämfört med andra modeller. En större batterikapacitet möjliggör definitivt längre användning mellan laddningarna. Det är en bra funktion för dem som ständigt är på sina telefoner hela dagen. Absolut. Förlängd batteritid ger bekvämlighet och sinnesfrid.
Och det gör att vi kan använda våra enheter under längre perioder utan avbrott. Det är en stor fördel, särskilt när vi reser eller bort från eluttag. Det är alltid trevligt att ha en pålitlig enhet som kan hålla jämna steg med våra behov. Definitivt. Långvarig batteritid är en eftertraktad funktion för många konsumenter. Det är viktigt att tänka på batteritiden när du väljer en ny enhet. Finns det några andra enheter du har stött på med imponerande batteriprestanda? Ja, jag har också hittat bärbara datorer och surfplattor som erbjuder längre batteritid. Bärbara datorer och surfplattor med långvariga batterier är bra för produktivitet när du är på språng. Absolut. De tillåter oss att arbeta eller njuta av underhållning utan att oroa oss för att få slut på ström. Det är fantastiskt. Smartphones, bärbara datorer och surfplattor med långvariga batterier är spelväxlare. De gör definitivt våra liv enklare och effektivare. Tack för att du delar med dig av denna information, Anna. Det är bra att veta om enheter med förlängd batteritid. Du är välkommen, John. Det är alltid bra att ha enheter som kan hålla jämna steg med våra livliga liv. Låt oss fortsätta utforska och använda teknik som erbjuder långvarig batteriprestanda. Definitivt. John, det handlar om att hitta enheter som matchar våra behov och livsstil. Här är för att hålla dig igång och uppkopplad vart vi än går.